tillbaka igen. Samma mark. Det är bara för att jag skulle ha fler avslut. Ja. Ojsan, ja. Försvann mitt ljud. Kolla, så är vi. Var det en spawnbik där? Och M320 och LBG, ja. Ja, det tycker jag. Nej, jag skulle nog ha stått på det. Spana på mitt spanbik här faktiskt. Springa in här. Får arrive. Ja, du. Ja, vi förlorade. Okej, men tack för den här matchen. Hej då. Skit då. Tråkigt. Ja, du. Nej, fan, nu pallar inte jag stå här längre. Nu så, oja. Jävlar, vilken 360. Tog lite ammo där nu. Perfekt att ligga här. Men fan vad det smäller då.
Yes, jag tog han. Det var Batman heter. Batman heter Batman. Jag tror faktiskt på Batman. Batman är snäll. Jag har 8-3. Shit, vad jag äger alla jävla skitsmungar. Detta avsnitt kommer bli jävligt långt, att prenumerera och subscribe. Och detta är med Free Battlefield 3 med Free Mind Swedish. Det är... Ah, fan, RPG-bug. Sniper, jag kan man ska vara. Sniper ingenting för mig.